Tja, Max Nyman, och välkomna till ett nytt Scrap Mechanic-avsnitt. Men fan, förra gången så blev ju Toffe tagen av vägverket bara på grund av att han hade druckit vuxendricka och jag inte hade gjort det, såklart. Så jag... Shit! Jag letar just efter detta. Det här är vägverkets fängelse. Så jag tror det här Toffe sitter faktiskt. Vi har ett fönster, vi kan kolla in här. Toffe! Va? Är du här? Ja, hör mig genom det här tjocka glaset, det sprängglas. Är det du som är... Vänta, måste se. Nej men kolla, tjena! Där är du. Jag är ju fängslad här, vilket skit hör du. Ja, exakt. Men jag tog faktiskt och skickade efter själva challenge-vagnen och grejer hit också. De visste adressen, men det gjorde inte jag. Så de kom hit innan. Såklart, såklart. Så fan, vi måste ju ta dig ut härifrån. Ja, här kan man ju inte vara. Vet du hur äckligt det är här inne, eller? Nej. Usch. Vänta, jag ska kolla. Hur äckligt är det där inne? Det finns fönster där bak. Jag kolla. Hur äckligt det är. Fan, vad äckligt. Det här måste du ta dig utifrån. Ja, ja. Okej, okay. Jag tycker att vi väljer den absolut smalaste väggen och spränger det ut genom hela skiten. Och det ser ut att vara den här väggen här borta. Ja, men den här känns bra. Jag funderar också på den här väggen. För det här är den absolut smalaste väggen vi kan ta oss igenom, definitivt. Ja. Och den är gjord av papp också. Vem är dum i huvudet att göra av papp? Det är jävla vägverket, vet du. De är inte smarta. Nej, inte det minsta. Okej, så jag tycker vi gör detta till challenge. Du sitter i fängelse och ändå ska vi köra saker till challenge. Allt ska bli en challenge. Exakt. Vi ska helt enkelt ta oss igenom den här väldigt, väldigt tunna väggen gjord av papp. Och helt enkelt, vi får använda praktiskt taget alla medel. Men själva fordonet som håller, eller själva fordonet som tar sig igenom, måste faktiskt lyckas ta sig igenom. Så använder man sprängmedel eller använder man spaddisar eller någonting, fordonet måste igenom väggen till andra sidan. Och vi har 10 minuters rundor med våran lastbil. Och våran platta är inte våran restriktion. Så vi får använda, vi klart, fan, vi får använda platta för att stå på. Den är mer som visuellt stöd vid det här laget. Men du har ju hela platsen där inne. Och fordonet måste få plats innanför fängelset. För att om jag åker in dit med ett för långt fordon så kan ju inte det stå där inne. Jag kan inte parkera det i fängelset för att jag inte får plats. Och ifall du bygger ett för långt fordon, ja, då sitter det fast i väggarna där från början. Exakt. Men det här betyder också att vi får inte se varandras skapelse förrän den andra har kommit igenom. Nej, det här kan bli intressant. Så det blir lite intressant. Ja, så ja. Hjälp mig ut nu då. Okej, Toffe, hit it! Nu var det roligt, va? Just det, du sitter i fängelse. Just det. Vänta, fan, jag ska ju all skit göra själv alltså. Och så hoppa ut, ducka ut. Det är fan svårare att vara fri alltså. Åh, den passar perfekt i hålet. Gör det? Ser du? Fan, snyggt. Härligt, jag kalkylerar rätt. Okej, det är runda ett. Få Toffe ut i fängelset. Klara, färdiga, kör. Shit, jag har ingenting i inventoriet ju. Nej, jag kommer ju knappt ihåg vad man gör det här. Jag kommer knappt ihåg heller. Jag kan inte fan bygga precis vid fönstret och ser ju vad jag gör. Motor, jag ska ha en sån. Jag ska ha en sån här jävel. Ingen motor, det är värdelöst. Shit, jag tror på detta du. Oj, det är någon som kör in i fängelset. Fan vad smidigt fängelse alltså. Jag säger det, det är jätteäckligt här inne. Det kommer allt möjligt tokeri här. Inte nog med det. Du har ju fått ta med dig hela ditt förråd av prylar. Ja. In i fängelset. Den är faktiskt också ganska konstig. Nej, det är helt normalt. Jag har en lång och smal bil. Du, jag kör också lång och smal. Gör du? Ja, det. Vad fan, kör vi redan samma taktik? Det börjar bli standard nu, vet du. Även fast vi har glömt av man kör spelet. Vi bokstavligen gick in i spelet. Och bara...
Hur kommer man in i menyn? Och så du sa något det också. Vad var det du sa? Jag glömde bort hur man tog bort saker. Det är bara ännu värre. Jag glömde hur man tog bort saker. Ja, det gick inte. Jag kom inte på det. Det var helt kört. Jag behöver 48 pistons. Pistons, du. Det låter spännande faktiskt. Det är ganska spännande. Här utifrån är det väldigt frifullt och jag äter tårta varenda dag. Och, vet. Oh. Samma sak. Oh crap. Går det bra eller? Jajamän. Inga problem här inne. Inte? Jag var ganska säker på att jag hörde ett oh crap. Nej, nej, nej. Du kan inte höra mig genom väggarna. De är ju supertjocka. Ja, men jag hörde det förut. Oh shit, jag är snart klar. Åh, nej! Går det bra? Allvarligt, är du klar snart? Alltså, jag är snart klar för testet. Jag har ju 1 miljon grejer att koppla in här. Ja, det kan hända att en sak är dåligt med min. Men jag kan göra, jag kan vara safe och bygga en grej som gör att det fungerar. Åh, ska du ha safety system på den här också? Exakt. Bygga en jäkla prison borr liksom. Oh, safety system och prison borr. Det är hardcore alltså. Det är ganska hardcore. Men vad ska man göra liksom om man ska rädda en kompis? Du borde vara glad över att jag har ett safety system egentligen. True. Åh, vilken pain in the butthole det här vart alltså. Pain in the butthole. Tror jag använder fel del av kroppen för att bygga den här bilen i så fall. Tror du det? Det tror jag. Vad står klockan på då? Du som är ute i det fria. Ja, du kan du inte kolla ut i den här fönstret? Den står på 6 minuter. Se ja, ser du den här fönstret? Hej! Ja, oh, hej! Jävla dum grej. Ja, oh, du, har jag tur så kan den här gå på första. Den där ska åt alla med. Va? Första? Ja. Har jag riktigt tur så kanske den här går först också, men jag tvivlar på det. Allting är... relativt. Nej, men jag har ju bara... jag måste kämpa mot klockan här. Ja, det gör väl du också i och för sig, men... Åh, shit, jag glömde en grej som inte gör någon skillnad alls. Nej, vänta nu. Den här knappen ska inte dit först. Sen. Ah, hur ska jag lösa det här? Sen den. Och sen nu svarar den här. Så fan, för nu är den praktiskt taget klar. Ja, min är klar. Jag har bara lite problem med traction alltså. Oh, just det, jag har fan inte kopplat in styret i hjulen. Det hade sabbat allt, för hjulen är ju helt lelösa ifall jag inte kopplat in dem. Åh, jag löste det. Like a boss. Är du? Ja då. Och den skjuter av alla de där exakt samtidigt. Fy fan alltså, den här jäveln alltså. De som sitter och kollar hemma, de kommer rösta på mig alltså. Jag har ingen aning vad du håller på med, men jag tror fan inte det är klår detta alltså. Jag är ganska nöjd faktiskt med mitt projekt här. Sådär. Och det är 30 sekunder kvar. Gött. Ja, jag är klar. Jag är klar också. Okej. Okay. Du kommer ut idag, Toffe. Ja, jag hoppas ju det. Ja, hej. Ja, tjena. Hjälp mig ut här nu. Ja, jag behöver inte ha din hjälp. Jag kommer ju vinna det här med PC. Easy peasy. Fan alltså. Jag till och med riktar min grej ifrån fängelsen för jag skulle inte råka ta sönder det. Just det, vi ska se vem som ska köra först. Ja, singla slant. Ser du den här? Jajamän. Står där inne. Jag måste stå här bredvid dig. Det är jag! Nej! Yes! Så jag kallar mig in för Bone Destroyer X3000i. Okej. Go nuts. Och jag kommer köra den längst till vänster för dig om du kollar mot
Och kör den inte hela vägen längs vänster, för där är badrummet. Jaha, okej. Okej, jag kör en, jag kör en 16 ifrån vägen. Då kör vi då. Varför åker hjulen helt enkelt? Jaha, de är lite hjälp virriga. Mig, hjälp mig. Hjulen är jättevirriga, vad fan händer? Oh, oh! Du, jag tänker ju inte stå nära väggen när du kommer. Fan, det där lät farligt alltså. Hur låter det? Det bara smäller ju. Jag försöker borra mig in här, Toppe. Det är lugnt. Vad har du byggt för något? Shit, det är så jävla långt igenom att det tar 100 år att skjuta igen. Oh, hell no. Fan alltså. Alltså hjulen är ju helt skeva. Alltså hjulen måste ju fixas nästa gång. Fungerar ju, men de är ju helt heller. Jag är inne i det vita nu i alla fall, vill säga. Har du inte kommit längre? Nej, jag håller på att flera om den här väggen. Vänta, nu går jag inte något i annat. Jag sätter mig här istället, det är fan lättare. Men fan, kan de svänga åt rätt håll? Eller vad händer? Alltså, svänger mina hjul åt olika håll? Är det som är grejen? Nej, har du gjort en sån grej? Snälla, så att jag inte gjort det. De är inte inkopplade. Hur fan går det? Jag sparade inte grejen när hjulen inkopplade. Men jag har ju lyckats svänga ändå, så vad fan. Jag vill testa att svänga igen. Nej, okej, okay, nej, det här är nog ganska kört alltså. Fan, ofta jag glömde bara spara den. Fan, ah, okej, okay, nej, det här är nog kört. Nej, det var ju tur att jag byggde min egna lilla mackapär här då. Så, jaha. Ja, men vi syns snart då. Jag sätter väl igång mitt projekt här. Ja, jag vill se. Hur lång tid kommer detta? Jag tror det kommer gå ganska fort faktiskt. Jävlar vad du bankar av väggen. Alltså, jag kan känna jordbär. Det där borta. Jag är on my way. Jävlar. Skjuts inte din bil bak? Jo, men jag har jag har ett arslet emot väggen. Aha. Oh shit. Jag ser att saker kommer igenom nu. Jag är redan igenom. Nej, nu är det. Shit, du vill köra en lastbil! Stäng av den här skiten! Vad fan! Skjuter mig i facet! Vänta du, nu ska jag bara lyckas ta mig ut härifrån. Åh, helvete du! Okej, okay. Vi skjuter lite. Aj, aj, aj! Man brukar säga att det inte är bra att kolla igenom barrelen på ett vapen, men det här är ju hela din bil i ett vapen. Det här går ju fint som helst. Nu sitter du fast det. Vi drar iväg lite skott. Nej! Sluta den skjuta. Nej! Har den gått sönder? Yes! Nej, men hur fan kan den gå sönder? Jag har ingen aning. Men den är tydligen ett raser nu. Nej, men det har hänt någonting. Jag kommer inte komma ut härifrån, va? Nej. Jag ser ju inte från det här hållet. Oh. Jo, den är... Oh. Den är på gång, va? Ja, den är fan på gång! Nej, du! Vänta nu. Nej! Jag kommer! Fan, det där är inte alls så, alltså. Och nu tänkte jag med börja, men... Fan! Nej. Min tanke som jag tänkte från början kom ju inte gå. Men för du så tänkte skjuta var... du tänkte skjuta ut en kloss väl och sen putta ut klossen. Ja, men det är ju för tjockt. Det går ju inte. Okej. Okay. Kolla mitt launchsystem här bak. Bakom mig. Bakom mig. I det här launch-systemet. Ja, jag tänkte jag skulle bygga med, vad heter de där då? Logic gatesen. Jag kommer inte ihåg hur man gör den där buggare som bara tick. Ja, det här måste ju bara ta längst tid att koppla in typ. Ja, det var ju det jag stod och gjorde sista typ 3 minuterna. Och det här, raced med klockan. Det här är typiskt Toffe-fasoner också. Inte koppla allting till gate, utan koppla allting rakt in i grejen. Så han vill byta version senare så tar det 100 år. Japp. Okej, okay, du har vunnit, men
Jag vill fortfarande se om det här fungerar ifall jag hade kopplat in styret bara. Vad i helvete har du byggt för något? En asgrym grej. Alltså seriöst? Vad har du gjort? Kolla här. Menar man att jag ska skjuta igenom här? Oj, måste jag svänga. Den åker bak för mycket. Jag hade behövt ha sån här grej, du vet. Stoppklossar. Jävlar vad du fladdrar fram och tillbaks. Ja, inte för mig. Du, det här skulle miljö... Miljöverket se, alltså. Ser det inte bra ut? Att inte du har bryt i ryggen än, det är helt jävla sjukt. Ja, pappa, det är jag helt still. Jag är igenom det. Jo då, nu igenom. Nu är jag igenom. För då var meningen, om du kommer ut igen. Ja. Då menar jag att jag skulle göra så här först. Dra ut de här från varandra. Oh. Och sen dra in de här i det hålet. Oh, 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 fiffigt. Och då var det liksom, ja, då ska jag dra in dem där. Oj, de gick inte ens iväg. Åh, oh, den har fastnat med den andra, va? Vänta. Ja, för den ligger ju på kanten här. Om vi tar bort den klossen då där. För det är nog den klossen som du gör, va? Ja. Wow. Då hade det gått, okej. Okay. Det skulle vara safety. Så safety failer. Så menar jag att jag skulle penetrera väggen här. Men ska du köra in hela stången? Exakt. Och bara på ett blow? Exakt. Åh. Oh. Det går långsamt. Men det... Ja, vi står snett i därför. Ja, men den hänger lite grann också. Ja, exakt. Det var det som var största grejen. Det var därför jag satte den safetyn där. Men den verkar fejla den här skiten då. Alltså, slår det i taket där uppe med, gör du? På bomben. Är det? Ja. Taket ska vara precis. För att jag drar ju bara ut den så här, så att den ska vara precis. Okej, men låt oss säga att det här skulle varit rätta. Jag kan kanske få in den där när jag wigglar mig till det mycket. Men jag orkar inte vänta hela dagen. Så. Vi kör fyran då. Då hade det varit den där. Och sen bara pang. Och då hade väggen varit borta och så hade jag hoppt in. Så hade jag fått in hela väggen så hade det typ gått. Ja, ah, den var ju bra mycket roligare. Din makapär i alla fall. Men ja. Jävlar, det... vilket hål det hade blivit då. Om någonting. Fan. Ja. Jag fick inte ens rädda dig. Vem behöver dig när man har sig själv? Fan, och vi tog den absolut smalaste väggen också. Åh, vad fint det är här inne. Det är äckligt här, jag vill aldrig vara här igen. Jaha, jag menar att det var äckligt. Vad fint, har du sovit här? Ja, i flera nätter, flera månader. Jaha, är det flera månader? Jag måste ha glömt klockan alltså. Du har bara hållit på och lall och liksom druckit juice på stranden och bara, nej, men jag undrar vart han håller hus någonstans. Då har jag legat här och gråtit mig till sömns på nätterna. Och så har du varit på toa här. Ja, det har jag haft att leka med. Fast det var ju faktiskt så här, jag ville egentligen inte hämta dig, men för jag hade asgött utan dig. Men så var det så jävla många av de som tittar som bara, fan, ni måste göra mer scrappy caddick. Och då tänkte jag, oh, fan, jag får la ta rädda du fängelset då. Så det är därför jag är här. Det är inte för din skull egentligen. Ja, schysst. Bra. Eftersom att vi gjorde det här till en challenge. Ja. Så om jag hade grävt mig ur och du hade grävt in, är inte det jävligt onödigt att ha gjort två hål? Bara för att det ska vara en challenge. Jo, men alltså vägverket är också så här ganska dröva huvudet, så du kanske har värre på senaste. Så att de har ju inga vakter och det är helt mitt ute i öknen detta. Så att ingen kommer märka någonting på 100 år ifall du är så rymt eller inte. Så de låste in mig där för att dö. Ja, och de har säkert glömt av att du ens var inlåst. Även om de ser på gatan så kommer de ändå bara, tjena Toppe. Du, det har till och med gått så lång tid så du har blivit en snubbe. Vad fan har hänt? För alla vet ju att om en tjej väntar för länge så blir hon en snubbe.
det är human biology. Så alla snubbar är egentligen bara gamla tanter. Ja, exakt. Och jag är faktiskt lite yngre än dig, så att det är inte konstigt att min manliga form kom lite senare. Ja, okej, nu går vi hem. Får det vara nog här, då skiter vi det här. By the way, Vägverket var så jävla lat att de orkar inte skriva hela namnet. De skrev bara V. Nej, vad ska vi göra med dem här? Och de hade till och med en dörr här. Ja, det är så bra. Tack så mycket för att ni kollade här. Glöm inte att prenumerera och tumma upp allt i sådär om ni vill hålla er uppdaterade. Tack så mycket Toffe som varit med. Så hörs vi nästa gång. Ha det så bra. Hej då. Hello. Jag tror fan vi kalkylerar fel. Jag tror den här väggen faktiskt är smalare. Nu när jag väl kollar lite extra noga. Nej men du. Kolla. Kanske ska jag börja använda tumstock och sånt lite oftare. Ja, jo. Vi är inte jättebra på att se ögonmått. Nej, det kan man ju lugnt säga. Vänta, ställ dig bredvid den här. För det där är typ hälften av vad du är. Så ställ dig bredvid här ska vi se. Ungefär samma. Ah, det är typ samma.